Det säger att Ingvar och en som heter Finn har stulit en väska från greven. Greven? Känner du honom? Nej, jag jobbade för hans farsa en gång i tiden. Bulligt. Men sen tog hans son, greven, alltså över affärerna. Han har blivit stor som fan också. Det är han och serberna som delar på marknaden. Ja. Vad tänker du då? Du? Jag skulle aldrig kunna döda någon. Jag har redan dödat en som heter Jappa, en som heter Ronald och en som heter Strike. Jag har dödat dem och rullat in dem i hönsnät och kastat ner dem i forsen. Hönsnät? Mm. Kan småfiskarna komma in, vet du, och gnaga köttet av benen så de inte sväller upp och flyter upp. De ligger där de ligger. Men alltså, greven är ingen jävla Ronaldo eller Jappe. Han är en farlig jävel. Honom kan du aldrig ta. Tack.